Jordan med några kastet, men min kristi mellan. Hey! We are a foul.
Fallen drabbar Solnas. Nummer 5, James Washington. Första fallen. Vi blir mål från sidan. Fallen drabbar nummer 9 i junior, Kai Williams. Handling där, det är inte okej i basket, men den är kapp på bollen i alla fall. Och det blir såna mål från Växa. Som kommer in och byter av nummer 4 till Schoberg. Och nummer 15, Sigrid Holstein. Byter in för nummer 13, Miguel Montanana med 2 poäng. Det är inget byte för Schoberg. David, sitter ner. Tim Schuber, femte poängen. Thank you.
Jag vill bli en turnover Umeå. Go!
fortsatt Sola Ball. Oh, wow. Cryer.
så länge. Alexander Lindqvist, en trea, femte poäng för honom. Får inte röra bollen efter att den går till nätet och då blir det en varning och det blir en boll här alltså. Umeå till anfall. Nu svammar nummer 15, Hugh Robinson, som går ut. Inkommer nummer 9, Kai Williams. Två kast för Solas nummer 14, Alexander Lindqvist. Lindqvist sätter båda kasten upp till 7 poäng. Nummer 4, Tim Schubert, en fasthållning och det är tredje fallen för Mr. Schubert. Umeå mål från sidan. Alexander Lindqvist i Solna.
Kai Williams, Umeå. And
2 free throws awarded for number 5, Sola James Washington. Washington sätter båda kasten upp till 6 poäng och det byter vi att Umeå utgår nummer 9, Kai Williams, inkommer Umeås nummer 11, Domit Jano! Fallen drabbar Solnas nummer 15. Ett slag och det är första fallen för nummer 15, Sigurd Torstensson. Nu är det byte begärt i Solna utgår nummer 14, Alexander Lindqvist. Du var med på den där passen, det var en perfekt trea där. Men du är domare så du får inte skjuta den och då blir det ju boll från sidan för Solna. Byter vi efter Solna utgår nummer 12, Partisdamas. Inkom nummer 4, Tillsjöberg, även mitt i Umeå. Ut nummer 12, Jermaine Jordan. Hit nummer 15, Hugo Robinson. Defense här nu, Umeå. Ja, då kör vi igång den andra halvleken. Solna börjar med mål här och det är Dickan som gäller för Umeå Basket. Thank you.
han tar han 8 poängen. Som får sin tredje foul. Third foul, number 12 i Luleå, Jermaine Tornan. Turnover och sådana mål.
24 sekunder klockan alltså som ljuder i en skottklocka. Washington sätter den vid trepoängsspel för klassiska sättet. Nionde poängen för Washington. Skottet hinner inte gå iväg utan vi har ytterligare
skottklocka som hinner rinna ut ur min turnover och såna boll. Byter vi är i Umeå nummer 4, Brandon Martin, och nu inkommer nummer 7, Umeås Alvin Frank. 16-58, det är otroligt jämnt här i Jordomanet Arena. Såna boll, defense Umeå. Yeah.
67-65. Det var sjätte poäng. Fallen drabbar Sonas ett nummer. Var det nummer 14 han visade? Ja, det var det. Nummer 14, Alexander Lindqvist får sin tredje foul. Och det är en tvåkast för Umeås nummer 6, Omar Ryan. Go, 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 go
och Lorenz Baum. Paulen drabbar Solnas nummer 14, Alexander Lindqvist, som får sin fjärde foul. Och en foul av fjärde foulen alltså för nummer 14, Alexander Lindqvist. Och foul av 14. Umeå boll! Alexander Lindqvist, 12 poäng. Fortsatt under mål, byter det här i Solna. Substitution i Solna och det är nummer 15, Sigurd Torstensson, som går in på planen och utgår i nummer 13, Miguel Mottamala med 14 poäng. Torstensson är 6 och det är nu mål, 12 sekunder på skottklockan. Jordan spänner musten här, 24 poäng. Sigurd Torstensson är i tur och 2 poäng, 8 poäng från honom totalt. Solnas nummer 15, Sigurd Torstensson, som får sin andra foul. Du är mål från baseline. James Washington, 11 poäng. Kai Williams.
Harland drabbar James, Washington är i Zora, det är hans andra foul. Second foul, number five. In Zora, James, Washington, offensive foul. Second foul. Byter ner till nummer sju, under tracking kommer nummer fem, Emil Salou. Situation för den tiden, men det var bara ett uppkast nu till basket och det är det första som händer i matchen. Sen den alternerande spelmarkören som alterneras mellan allt som det blir såna boll den här gången. För något du hade bollen från Brukhaus.
83,3 sekunder på 81. Salman som får sin tredje foul. Och då är det Alexander Lindqvist från Solna Vikings som ställer upp på straffkastlinjen med 12 poäng och hans tokast kommer här. Kommer direkt och den drabbar nummer 5 i en salon. Fast om det är en lagfaul, vilket innebär att vi har två kast för Solna Vikings nummer 5. James Washington med 11 poäng. 13 poäng för Washington. Då är det en foul. Foulen drabbar nummer 5, James Washington. Tredje foulen för James, alltså Block and foul, number 5, James Washington i Solna. Och det är två kast för nummer 6, Omar Cryer. Nummer 6, Omar Graham, och det blir två kast för Alexander Lindqvist för Solna Vikings med 8 poäng. Sekunder kvar på matchklockan. 85-88, Umeå i herrfinal. Fyra kommer
Washington Center borde kasta upp till 15 poäng. Thank you.
den ena gång han vann. Snurra på honom och se är Umeå i 1995-90. James, varsågod, 17-3. Number six, we'll take a look at this.
Tell us who you are, no matter how old, but you are made for two hours. No, man.